hamnade du inom magi? Vad var det som startade den här resan? Slump som det mesta. För mig var det att jag var utvecklingschef på ett startup-företag som heter Gojada kring 2000-talet. Och så plötsligt hade mitt team vuxit och så var vi 30 pers eller något sånt. Och det var började bli kaos och jag upptäckte att jag behövde något sätt att jobba, någon slags process. Och sen hittade jag Agile. Jag hittade Scrum och XP och tyckte att men det här borde vi pröva. Det var en av mina medarbetare som visade mig. Så då testade jag det på min egen avdelning och tyckte att men det här funkar ju ganska bra. Så var det lite biten. Och sen var det min default approach till alla. Din setup. Ja. Och nu jobbar du med företag. Du har jobbat och arbetat med företag som Skype och Spotify. Men om man blir lite filosofisk, alltså vad ska du säga, vad kännetecknar de företagen? Vad är annorlunda i de företagen? Dels är det väl hur de föddes. Både Skype och Spotify föddes ur någon slags, nu ska vi förändra en bransch, en hel bransch som dessutom är ganska trögrörlig. Så i Skype-fallet var det vi ska förändra telekombranschen. Och Spotify-fallet vi ska förändra musikbranschen. Det är inga lätta grejer, så det krävs en viss kaxighet. Så en kaxig kultur är en grej. Sen också en experimentvilja. Eftersom de går emot branschpraxis och de försöker vända upp ner på en bransch, då är de också väldigt öppna för att experimentera överhuvudtaget. Så de här företagen experimenterar mycket med sitt arbetssätt. Sen är väl också fokus på community, fokus på kommunikation och inte lika mycket fokus på stenhållstruktur. Det är några saker som kännetecknar dem. Du visar ju lite bilder också inifrån kontoret, till exempel från Spotify. Bara för oss som inte har sett din föreläsning, hur ser det ut när man kliver in på det kontoret? Hur är kontoret annorlunda? Det är pseudoöppet. Det vill säga att det är väldigt tydligt att det här är en teamkultur. Man ser att där är ett team och där är ett annat team. Och de är inrett i sin egen stil. Så de här kör massa stora lampor, de här kör massa graffiti liksom. Det är helt olika stil. Men samtidigt är det ganska öppet emellan. Det finns ytor där de kan umgås med varandra, soffgrupper emellan. Så att det är väl en sak som man ser tydligt. Sen en annan sak är visuell planering. Det är som en explosion av visuella intryck när man går in. Det finns inte en vägg som inte har någon slags liksom, bunt med post-it-lappar och färgglada bilder. Så att det är väldigt, väldigt visuellt. Är det hög ljudvolym eller är det lågmält eller hur är ljudbilden? Det varierar nog från team till team. En del är ganska tysta och en del är jättebullriga. Och det beror också på miljön. En del områden på kontoret är lite mer bullriga till sin natur. Men andra är lite mer dämpade. Så att, det varierar. Vi kom ju in, alltså du levererade väldigt mycket värde och modeller under den här föreläsningen då, och vi kan inte plocka allt där, men en sak som vi var inne på det är det här, de här mentala modellerna som gör att man inte kliver in i ett agilt ledarskap. Alltså, vad är det för mentala modeller som vi har med oss från den gamla världen som ställer kroppen för oss som ledare när vi väl ska komma in i den agila världen? Dels är det väl en tendens till att vilja kontrollera saker. Jag känner att jag vill ha kontroll. Och problemet med det är att det enda sättet att få total kontroll är att stanna verksamheten. Och be alla stå still och göra ingenting. Då är det full kontroll. Så att våga släppa kontrollen, lägg ner företaget, då är det ännu mer kontroll. Då händer ingenting. Så att kunna släppa kontrollen lite grann och ge mer kontroll till teamen själva, det är svårt. Och sen vår tendens att falla in i tänket att mitt jobb är att sysselsätta folk. Alla måste ha något att göra. Och gärna det de är anställda för. Så en programmerare ska programmera och en testare ska testa. Liksom. Men det leder till suboptimering. Då blir alla väldigt upptagna, men det levereras väldigt lite i slutändan. Att alla fokuserar på att vara busy istället för att samarbeta. Det är två exempel. Intressant. Du pratar om att använda agila principer personligen. Och du tog väldigt mycket exempel från din familj och hur ni arbetar med agila principer och vilka otroliga effekter, alltså vilken glädje och delaktighet jag har skapat. Men varför är det så viktigt att personligen använda de här även för jobbet? Alltså, vad är det för effekter i ditt privatliv kontra arbete? Så jag kan inte säga att det är generellt viktigt för alla, utan om jag bara talar för min egen del så har det varit väldigt användbart. Dels för att genom att testa principerna i ett helt annat sammanhang, då förstår jag principerna bättre. Sen har det rent personligt, jag är lite mindre stressad och lite mer fokuserad. Det gör att man gör bättre från sig på jobbet. Sen är också lite grann att använda agila principer inte bara hemma men även i sin vardag på jobbet. Att man själv försöker
var lite grann leva efter principen istället för att bara förklara dem till andra. Har du märkt att man istället för att övertala någon till någonting så kan man leva efter principen själv och inspirera andra. Det verkar vara ett effektivare sätt att skapa förändring. Om man tittar på agilt så det är ju som du säger att släppa kontroll, men det blir också väldigt mycket i de agila principerna att kunna mäta faktiska output, både i kvalitet och volym, hastighet och så vidare. Har du några sådana här siffror som du tycker är slående när man kliver från ett mer command and control sekventiellt synsätt till att leverera i flöden? Alltså, vad ser du för faktorer? Är det faktor 5 på processer eller man skär 50% eller vad ser du för siffror? Dels vill jag bara fånga upp det där vi sa om kontroll. Jag kanske ljög när jag sa att det handlar om att minska kontroll. Det handlar mer om att ändra det jag kontrollerar. Istället för att kontrollera människorna vad de gör och kontrollera baserat på en plan, så kontrollerar jag baserat på feedback loop. Så vi levererar ofta och så kontrollerar jag vad säger användarna om det vi har byggt. Och sen justerar jag utifrån deras feedback. Så det är en annan typ av kontroll. Sen vad gäller resultat, det är alltid svårt att flyga runt många siffror. Men själv har jag sett åtminstone den effekten man brukar se tydligast, det är ledtid. Att man snabbare får ut saker. Och det ger indirekt en effekt på kvalitet. Men jag vet ett exempel på mitt företag, på ett företag som blev 7 gånger snabbare på att bygga nya spel. Från 2 år till 3 månader. Och det är inte ovanligt att se sånt. Däremot brukar det inte lika ofta vara att man levererar mer saker. Men det man levererar får man ut fortare. En annan väldigt tydlig sak är motivation. Det här är inga siffror mer än att i nästan samtliga fall vi har sett företag börja gå över till de här metoderna. När man mäter motivation så ser man att här var en tydlig effekt. Och motivation, i ett kreativt jobb så är motivation på något sätt den viktigaste bensinen. Det är bränslet för att bygga en bra produkt. Så det tycker jag är värt mycket. Tack Henrik för din tid. Tack. Tack. Tack.